Kvartalsrapporter från Ericsson, Arjo, AQ, NCC, Dometic och VNV. Dessutom Traton, BioArctic och Lucara Diamond. Det här är Börsfrukost. Ja, god morgon och varmt välkomna till Börsfrukost tisdagen den 14 juli här på EFN. Och idag är det storbolagsrapporter som levererat sitt andra kvartal, och med mig i studion för att rapportera, diskutera, analysera detta har vi Gabriel Mellqvist och Martin Blomgren. Det stämmer. Hörrni, vad står på agendan idag? Det går inte att komma ifrån att vi har ett stort svenskt telekombolag i form av Ericsson som rapporterar sitt andra kvartal idag. Det är första riktigt stora rapporten. Vi har haft lite fastighetsbolag innan och en del konsumentbolag i fredags. Men det här är den första riktiga testet på om rapportperioden blev så bra som man kanske ändå kan hoppas med tanke på hur det har sett ut inför, med ganska få vinstvarningar, ganska få bolag som har flaggat för att det som skulle kunna vara kostnadsökningar har slagit igenom. Så att det blir ett första trycktest kan man säga. Och lite intressant, extra intressant eftersom det är då Börje Ekholms sista kvartalsrapport. Första trycktest, sista rapporten för Börje Ekholm. Inte den mic drop han hade hoppats på, tror jag. Visserligen så behåller man tittar på marginalerna i viktiga network-segmentet, så ligger de kvar på strax över 50,4% justerat. Men man pratar om kostnadsinflation och att den här bruttomarginalen kan komma att pressas framåt. Så förutom de missar och den minskade vinst per aktie som tynger resultatet bakåt, så har vi en lite mer nyanserad eller lite dystrare bild framåtblickande. Det är förstås inte bra för en aktie som har en historik av volatila kursrörelser på rapporten. Kan man ändå prata om att han lämnar med någon slags flagga i topp eller på halvvägs upp? Eller? Flagga ganska mycket i topp. Ericsson har gått bra länge, liksom haft en bra sista tid. Sen kanske det inte var just den drömrapport man hade önskat sig. Men... Nej, det här Vonage, om man zoomar ut så är det här Vonage-förvärvet är ju det som kommer vara plumpen i hans protokoll. Men annars har han ju lyckats ändå ganska bra med mycket man tänker på hur tuff bransch det är. Och som Gabriel in på, de pratar om höga komponentkostnader, även det här kvartalet, gjorde de förra gången också. Men det är inte Ericsson genererat på något sätt, utan det är ju som de behöver hantera som alla andra. Så att det ska väl inte falla på börja att komponentkostnaderna har gått upp. Vad befinner sig egentligen Ericsson om vi tittar mer i någon slags strukturomvandling av branschen eller förändring av branschen och i konjunkturen? Hur är Ericsson positionerad skulle ni säga? Ja, men det är ju väldigt spännande. De pratar ju väldigt mycket om AI, vd-ordet här, om AI-nätverk och hur man ska haka på det, och det finns väl en tilt mot försvarsrelaterade satsningar också. Så att det blir väl nästa vds Narvingers uppdrag kanske då att föra Ericsson in i AI-eran. Och är man pessimist så tror man att Starlink och satellitkommunikation kommer att bli en betydande konkurrent mot de nätverk som Ericsson har byggt historiskt. Det är bara en hypotes än så länge, får vi säga. Det här är ett bolag som utvecklas fint. Tillsammans med många andra. Det är ju inte den största rapportören idag. DNB har större marknadsvärde och är ju dessutom en svensk bank i form av Carnegie nu för tiden. Kommer rapport alldeles nyss. En av väldigt, väldigt många kvartalsbokslut att sätta tänderna i denna morgon. Starkt förbättrat. Jag säga på Ericsson också att i början att han lämnar ändå bolaget med en väldigt stark kassa, och de gjorde aktieåterköp i samband med senaste rapporten så presenterade de det. Så att, det är ändå ett skapligt starkt bolag han lämnar. Och det befinner sig i bättre form än när han tillträdde. Ja, det ska tilläggas. Man har städat upp ordentligt där. Men allt är inte Ericsson. Även byggkoncernen NCC kommer med rapport idag. Vi kommer att ha med oss vd Thomas Karlsson här på länk och intervjua honom senare i morgonen. På gästlistan står även, som ni ser, Martin Björsell, analytiker på Nordea. Han kommer måla de breda penseldragen. Sen kommer vi även ha med oss Gustav Unger via länk direkt på Avanza, Avanzas vd alltså. Och här i studion gästas vi också av VNV Globals Per Brilliot. Det blir intressant att se vad han har att säga om
deras portfölj men också om investeringsklimatet generellt, tänker jag. Får jag säga en mening om DNB? Du får säga flera meningar. Rapporten är stark, men räntenettot är pressat. Det är hård konkurrens på den norska marknaden, men det står på bolån, företagsutlåning. Där backar 1% på den viktiga parametern. I övrigt en bra rapport från en stark underliggande norsk ekonomi. Notera bort också att man spår ytterligare en räntehöjning i grannlandet innan det blir sänkningar 27. Är det här en liten föraning av vad vi kommer få läsa i de svenska bankrapporterna som kommer senare i veckan och nästa vecka? Ja, de amerikanska redan ikväll smäller ju där, och det blir spännande eftersom det är så transaktionsintensivt och turbulent på marknaden just nu. Så bankrapporterna blir en guldgruva att leta. Även Avanza som kommer idag, där är ju också räntenettot en ganska stor del av deras intjäning. Och inte de så mycket bolån, men det blir också intressant att se räntenettot. Men ingenting heter än asfalt just nu. Så är det. Ingenting är hetare än asfalt. Det var en väldigt bra övergång till vår första gäst. Vi ska se om vi har med oss via länk Thomas Karlsson, vd för NCC. Det har ni, och jag håller helt och hållet med. Inget är hetare än asfalt just nu. Priset går i alla fall upp på asfalt, eller hur? Och efterfrågan är fortsatt god. Berätta mer om det, och för den som tänker på bygg som hus kan du väl berätta varför asfalt är så viktigt för NCC? Det är en stor del av vår verksamhet. Det är ett affärsområde som omsätter cirka 12 miljarder. Och vi har ett fantastiskt resultat här nu i kvartal 2 på både asfalt- och stenverksamheten, och det drivs både av prisökningar men också av volymökningar faktiskt. Så det är faktiskt ett bästa resultatet hittills för affärsområdeindustrin på Q2, och ett väldigt bra första halvår. Ja, en lysande stjärna får man säga i rapporten med stigande rörelsemarginaler. Ändå så om man läser hela NCC-kvartalsrapporten så tyngs väl vinsten och marginalen en del av just ökade kostnader och en rättstvist. Kan ni ge mig lite kontext där? Ja, alltså vi ser ju ökande kostnader i byggmarknaden, men vi hanterar det bra. Vi är väldigt aktiva och har många aktiviteter både för att hålla ner våra kostnader och se till så att vi får betalt för dem. Och jag tycker underliggande är ett väldigt starkt resultat. Entreprenadverksamheten stärker sina marginaler. Vi har vetat ett tag att vi skulle ha lite mindre intäkter på grund av lägre orderingång i slutet av 2024 och början på 2025. Men det förväntar vi oss ska vända i höst. Vi har som sagt fantastiskt resultat från industri, så verksamheten går väldigt bra. Det som tynger verksamheten, det är faktiskt tvistekostnader. Och det är sedan Trafikverket hävde vårt kontrakt på Korsvägen, så har vi kraftigt ökande kostnader för tvistekostnader. Och vi tycker att det är så pass relevant i den här rapporten så har vi faktiskt särredovisat det. Ja, om vi går tillbaka till industrisegmentet då, det du pratar helst och mest gärna om. Vi hade dåligt väder i förra kvartalet. Är det liksom helt kompenserat nu, eller hur ligger vi till? Ja, det är det. Vi hade kallare väder och mindre volymer på den små volymerna vi har i första kvartalet. Så att vi har kompenserat för det, och vi har på första halvåret ett bättre resultat än vad vi hade förra året. Och nu kan jag inte bara gå tillbaka ett 10-tal år, men jag tror aldrig vi har haft så starkt resultat efter första halvåret. Vilken del av NCC ska jag titta i om jag vill konjunkturspana, fastighetsförsäljningar, eller vilket område är bäst för makrointresserade? Ja, men det beror på. Alltså jag tycker man gör det lite enkelt för sig när man pratar om byggkonjunktur. För det är så här 10, 12, 13% av BNP. Vi tycker generellt och har tyckt generellt sett att det är en god marknad. Det ser man på vår orderingång. Vi har 3 kvartal nu med bra orderingång. Men det gäller ju vissa stora delar av marknaden, men inte hela. Bostäder fortfarande trögt, kommersiella fastigheter fortfarande trögt, men vi börjar se några tecken på att det är någon rörelse på marknaden. Men i övrigt så en stark konjunktur, offentliga byggnader, sjukvård, fängelser, försvaret kommer ju nu som en stor del av marknaden, industrin. Så
i grunden en bra byggmarknad, men fortsatt en svagare bostads- och kommersiella fastigheter. Jag tycker det är intressant det här. Nu går vi mot ett val här i september. Skulle ni säga att ni är beroende av offentlig finansiering? Är ni tunga mot offentlig finansiering och ser ni någonting framöver som på något sätt kan öka eller minska den exponeringen? För satsningar på infrastruktur. Över tid så har vi ungefär hälften mot offentlig sektor och hälften mot privat sektor. Just nu är det lite mer mot offentlig sektor på grund av stora satsningar på fängelser, sjukvård, försvar, den typen av byggande. Och jag brukar nästan alltid på såna här frågor om vad händer i det offentliga. Så här, det här är det är lite för långa cykler på de här projekten så att enskilda val faktiskt har någon direkt betydelse. Men moderation av det, så ska jag säga att för första gången nu sedan några år tillbaka så börjar ju politiken ha förstått att underhåll av vägnät är fantastiskt viktigt. Och det har ju ytterligare förstärkts av NATO-medlemskapet. NATO-medlemskapet, finns det någon slags krigseffekt eller någon geopolitisk faktor som är värd att ha i åtanke när man tittar på NCC? Ja, det tycker jag nog. Alltså dels är ju stora delar av de investeringar man gör på för ökat försvar är ju försvarsanläggningar. Men det jag tycker man ska komma ihåg speciellt, det är inte de 3,5% av BNP som ska satsas på försvaret, utan det är de 1,5%. Och där har vi ju både infrastruktur men också sjukvård som kommer och som redan har börjat få en betydelse men kommer att få en ännu större betydelse. Jag återkommer till det här med valet i september, för jag tänker att bostadsbyggandet, jag vet inte riktigt om det har seglat upp som en valfråga, men ser du några liksom, uppenbara politiska reformer som ska kunna få liksom, byggandet av bostäder att lossna, och hur viktigt skulle det vara för er? Alltså, jag ser ingenting i det som något av partier egentligen har kommunicerat hittills som kunde få någon betydelse. Och vi har ju medvetet dragit ner på andelen bostadsbyggande. Det gjorde vi lite grann före bostadsbyggandet gick ner. Och sen så egentligen alla bedömare har ju justerat sina bedömningar och har hur mycket nya bostäder vi egentligen behöver. Om vi går tillbaka några år så pratade man om 55, 60, 65 000 bostäder. Nu pratar olika bedömare om 25, 30, 35 000 bostäder, så det är ju egentligen en halvering av det långsiktiga behovet. Men än så länge har vi inte sett någonting som egentligen skulle... Och det handlar ju om räntor, det handlar om hushållens köpkraft, det handlar om framtid till tro. Apropå framtidstro då, avslutningsvis. Ni är väl lite på en marginalresa där man blir bättre på att tacka nej eller fasa ut projekt med sämre marginal eller ingen marginal, och ge mig en framtidskänsla. Orderboken är ju stark i den här rapporten. Hur ser marginalresan ut framåt? Ja, men vårt absoluta mål är att vi ska förstärka marginalerna i alla affärsområden, och jag tycker att vi är på bra väg på den resan. Jag är väldigt glad över att vi har en starkare marginal. Vi har en stark orderbok med en bättre marginal i den. Dels för att vi har fasat ut dåliga projekt med noll marginal. Och dels för att vi faktiskt är mer selektiva sedan några år tillbaka i vilka projekt vi ger oss in i. Med det säger vi stort tack till Thomas Karlsson och varmt lycka till på den fortsatta resan uppåt och framåt på den heta asfalten som vi var inne på. Ser väl ändå positivt ut får man väl säga, trots att vissa parametrar fel håll i den här rapporten. Han låter optimistisk, och så ska man med sig att de har haft ganska tufft år på börsen. Spreadar ganska mycket mot konkurrenten Skanska då, som tar mycket datacenter i USA och har lite annan exponering. Men för de tillvändningen så ser det väl ganska billigt ut.
billigt ut, säger Martin Blomgren. Intressant. Vi från het asfalt så rör vi oss vidare mot heta lastbilar, tänker jag. För att det har kommit preliminära siffror från lastbilstillverkaren Traton här på morgonen. Det ser ju väldigt optimistiskt ut. Är det så att det vänder på vägen för Traton här? Ja, det kan man inte helt säga, för att de kom ju redan sent igår kväll då med en omvänd vinstvarning eller en uppdatering på sitt resultat inför det här kvartalet, och en ganska stor positiv avvikelse mot det de säger att förväntningarna har legat på enligt sin egen sammanställning. Men de pratar också om att det är lite tulldopat här, att de kommer få tillbaka tullrelaterade fordringar som blir en positiv effekt. Så att drar man bort den siffran som de nämner där, så är avvikelsen mot konsensus inte så stort. Men det är klart att det är bättre med en omvänd vinstvarning än en vanlig. Så att på marginalen är det positivt. Men det säger inte jättemycket om hur efterfrågan har sett ut, utan det får man väl se i rapporten som kommer lite senare. Jag tycker och rapporten kommer den 23 juli. Jag tolkar det som att kassaflödet är lite svagare här. Jag har fått liknande besked från Ford och GM tidigare. Tullåtervinning är ett återkommande positivt tema inom fordonsindustrin. Men jag tror också att man vill se mer tecken på att det verkligen vänder i Nordamerika om man ska bli glad. Ja. Riktigt optimistisk. Och det här handlar ju just om den nordamerikanska verksamheten International Motors, det som tidigare hette Navistar. Så att hur Scania och MAN, de stora europeiska delarna som framförallt Scania är det som drar in pengarna i det här bolaget. Hur det har gått, det får man egentligen ingen vägledning om här, utan det får man ge sig till tåls. Det återstår att se hur det går för den europeiska verksamheten i Traton. Alltså, vi kan också rapportera att det har kommit positiva nyheter här från den svenska läkemedelsutvecklaren BioArctic. Gabriel, man har fått ett positivt erkännande eller godkännande från amerikanska FDA. Precis, och man har fått det beskedet betydligt tidigare än väntat. Det här handlar om att få behandling mot tidig Alzheimer enklare och lättare. Du ska inte behöva åka in på sjukhus och få en intravenös omständlig behandling, utan du ska kunna få en autodoserande mekanism, vilket gör att fler kan ta sig till det här läkemedlet. Det är alltså inte en ny uppfinning, men ett bättre och lättare sätt att ta den tidigare revolutionerande behandlingen. Så att det är absolut positivt för Eisai, vilket ger royalty, alltså BioArctics partner. Det här ger royalty-intäkter, och det är ju stora intäkter. I Q1 så låg de på 160 miljoner. Så det här snabbar väl på någon slags prognos om fortsatt stigande försäljningar för BioArctic och partnern Eisais del. Klart positivt skulle jag säga. Men det är alltid svårt att kalibrera kursreaktion, tycker jag, från den här typen av godkännanden som var väntade, men det kom snabbare. Någonstans tyder ju snabbheten på att det här är bra och efterfrågat. Detta om BioArctic, en kvartalsrapport som kom in här på morgonen, det var även Dometic, som alltså, kan man sammanfatta med att de tillverkar vitvaror för mindre enheter. Som bland annat, det var ju där de kom ifrån när de knoppades av från, eller lämnade Electrolux en gång i tiden, men de har ett ganska mycket bredare produktutbud nu med en marindel, mycket till liksom båtar och fritidsbåtar och Men om vi pratar om het asfalt nyss, så pratar vi om iskalla kylskåp till husbilar, och det har inte varit så kul och så lätt på sista tiden. Kanske tinar det lite grann i den här rapporten. Jag vet inte riktigt vad jag ska tro. Fortsatt svagt, men bättre än väntat när det gäller den organiska tillväxten. Är det en fluga eller är det en början på en sommar? Det var, om jag säger rätt, så var det organiskt minus 1% nu. Förra gången var det 0%, men de har ju haft en lång period av väldigt stora nedgångar i försäljningen som har gjort att marknaden har blivit rädd. Nu är resultatet klart sämre än väntat, men här är en del engångskostnader, och jag tycker vad jag kan säga så förklarar mellanskillnaden mellan prognoserna och resultatet i princip helt av engångskostnaderna. Så det är lite hur man väljer att tolka dem då. Det är ett nytt sparprogram. Svagt inom marine, svagt inom husbilar, men starkare juniförsäljning sista månaden i kvartalen. Om det liksom är ett trendskifte man ser, så kan jag tänka mig att mycket skräp redan är inprisat i den här kursen, och att marknaden skulle kunna
ta fasta på det. Vi ska prata med Juan Vargas lite senare idag. Ja, och det är också en försäljning, en omsättning som är högre än vad marknaden har räknat. För där har marknaden tagit höjd för ännu lägre omsättning. Så det slår man i den här. Sen kan man också säga att det är ett bolag med väldigt hög skuld som jobbar mot att ta ner den, men inte har lyckats eftersom vändningen inte har kommit. Så att aktien tenderar att reagera ganska kraftigt på förbättringar eller försämringar under rapporterna, kanske mer än vad skillnaden mellan förväntningarna är. Så att på det sättet är det väl bra att inte avvika supermycket om man då väljer att ta bort de här engångskostnaderna. Det är en volatil aktie, Dometic. Så är det. Bra. HMS Networks som levererar alltså nätverksutrustning till telekomoperatörer etc. De har också kommit med en kvartalsrapport idag. Där rapporterar man alla siffror kommer in något högre än förväntningar. Har vi något att säga om HMS Networks? Bara att vd skriver om fortsatt god efterfrågan och fortsatt lönsam tillväxt. En orderingång som ökade med 20%. Så vid en första anblick, nu kommer det väldigt många rapporter, jag har bara kastat ett snabbt öga så ser det positivt ut tycker jag. Och de pratar om att datacenter och halvledarindustrin är en drivkraft. Så att, det är väl en generell trend att det drar väldigt brett. Det är liksom allt från Skanska till HMS till Munters till ABB som drivs på av den här efterfrågan. Och till Lime kan jag väl tillägga också. AI dödade mjukvaru-SAS-bolaget som vi älskade och sedan plötsligt avskydde. Även där pratar man om en ihållande trend av ökad tillväxt och lönsamhet. Om AI-döden ska ta det här bolaget så ligger den avrättningen framåt i tiden. Inte idag. Inte idag på Frankrikes nationaldag. Inte idag på den franska nationaldagen. Grattis Frankrike ska vi säga också. Ja. Grattis Frankrike och grattis Martin Björsell på Nordea som vi kopplar upp oss mot här. Välkommen Martin. Tackar. Ja, jag tänkte att vi börjar med att prata Ericsson med dig. Du har läst morgonens kvartalsrapport, Börje Ekholms sista. Är det någonting som får dina ögonbryn att höjas i den här kvartalsrapporten? Ja, men det är väl en rapport som bjuder på både bra och kanske lite mindre bra saker. Det är ju en bra rapport om man tittar på resultatet och sen så kanske lite då svagare om man tittar på utsikterna kring bruttomarginal. Men jag skulle tippa att det här liksom överlag kommer nog att ses som en bra avslutning från Börje Ekholms sida om man tittar marginalmässigt och sen så får vi se vad man säger framöver sen. Jag tänker Ericsson, om jag tittar på aktien här, den är upp 22% i år och 43% ett år tillbaka. Skulle du säga att det är i linje med förväntningarna? Hur prissätts Ericsson idag tycker du? Själva priset, om man tittar värderingen så tycker jag inte att den är hög på något sätt egentligen, varken om man tittar ifrån till sin historik eller för en del om man tittar mot Nokia som lever i sig ett lite annorlunda liv. Men jag tycker som värderingsmässigt så känns Ericsson fortfarande investeringsbar, absolut. Och jag tror också att liksom, tittar man framåt härifrån, det var kassaflödet lite sämre det här kvartalet, men man har en rejäl kassa, man kommer kunna fortsätta göra investeringar, man kommer fortsätta att kunna återföra kapital till aktieägare. Så att med de här utsikterna tycker jag fortfarande att det är en aktie som man kan fortsätta att äga. Jag är lite fundersam på varningen för kostnadsökningar och fortsatt marginalpress när saker blir dyrare. Det här är ju heta områden man verkar i och många som vill ha komponenterna helt enkelt. Kan du resonera lite kring det och hur ska jag väga det mot de positiva delar du nämnde när jag gissar och sen får fel på kursreaktioner i den tidiga handeln? Ja, det brukar man ju kunna gissa och det brukar också ofta bli fel oavsett känns det som. Nej, men tittar vi på komponentprisinflationen för Q2 så det här är ju någonting som inte syntes så mycket i Q2. Jag tror att det kanske fanns en del förväntan om att det skulle funnits med där och kanske också att varför resultatet blev lite bättre på marginalen. Men sen då in i andra halvåret så kommer nog de här effekterna att bli betydligt större och så säger man då att man kommer att arbeta med motåtgärder som då ska motverka det här. Och det tycker jag det är ju förstås upplyftande givet om de nu kan göra det här. Tittar man annars på guiden så handlar ju det kanske mer om i det här läget att salesmixen
och som liksom håller tillbaka bruttomarginal. Det är bruttomarginals guidance som är lite svag, och det är inte egentligen komponentpriser. Jag tror det här med komponentpriser, det har diskuterats, och som jag sa, förväntansbilden var att det skulle synas redan i Q2 och sen då gradvis öka. Jag tror fortfarande att i och med att effekten i Q2 inte blev så stor, att de gör vad de kan för att motverka det här, det kommer att lugna marknadens reaktion lite grann, i min gissning åtminstone. Om vi på något sätt zoomar ut, för det här är Börje Ekholms sista rapport, vad skulle du säga kommer vara hans legacy när han lämnar Ericsson? Hur kommer man minnas Börje Ekholm som vd för Ericsson? Men jag tror man kommer minnas Börje Ekholm som en positiv drivkraft på Ericsson och inom Ericsson. Jag tycker han har gjort väldigt många bra saker. Man har fått tillbaka en tydlig kostnadsstruktur. Och jag tycker också att man har fått ett ännu starkare fokus. Ska man liksom lyfta fram någonting som kanske har varit lite mer på den negativa sidan. Jag vet inte om man kan lägga det på just Börje Ekholm egentligen. Men sen har ju historiken med mindre lyckade förvärv fortsatt. Jag tycker ändå att han har varit med och omstöpt Ericsson till ett bättre Ericsson. Och det är det han lämnar. Det är ett bättre Ericsson han lämnar. Har du hunnit titta på någon annan rapport? Vi drunknar i en bred flod den här morgonen. Någonting du tycker sticker ut eller är värt att uppmärksamma vid sidan av Ericsson? Nej, men jag hörde ni pratade lite grann om Dometic, den tittade jag också på. I första anblick så blir man ju lite orolig när man ser liksom resultatsiffran, men som ni sa då, så effekten är ju engångseffekter som till stor del då driver den här. Så att inte så mycket egentligen att tillägga på den, tycker jag. Avanza hade jag hoppats på att jag skulle hunnit titta på, men har inte riktigt gjort det. Så jag vet inte om man kan få någon sekund till i sådana fall och återkomma på den. Gör det, ta en titt på Avanza så kan jag ge dig, eller jag kan ge tittarna vår enkla analys att det ser bättre ut än väntat. Ett rörelseresultat på 928 miljoner för Q2. Där låg konsensus på 889 miljoner. Totala intäkter på 1,3 miljarder, lite över förväntningsbilden även där. Contageintäkter 349 miljoner under kvartalet och där låg analytikersnittet på 340, så något starkare än väntat. Än om du hunnit titta mer, Martin? Som hastigast på avvikelserna, det är ju räntenettot som avviker mest mot förväntningarna, och Avanza som de andra bankerna mår ju bra när räntorna är lite på väg upp i sådär lagom takt. Och sen vad jag kan säga så upprepar de kostnaderna för den här stora Danmarkssatsningen som de presenterade i förra rapporten. Jag ser inte att de har ändrat någonting där, men det får man väl säga i detaljerna senare. Men kostnadsökningen för 2026 exklusive internationell expansion estimeras till 9%. Läser jag här i Quarters sammanfattning. Fortsätt. Vi kommer alldeles strax få prata mer om Avanza, för då har vi vår reporter Klara Lanko på plats med Gustav Unger hos Avanza. Men jag tänkte, som lite för att kratta manegen inför Avanza, vad skulle ni säga, hur pass liksom revolutionerande eller ny är den här Danmarkssatsningen för Avanza? Det var ju en ganska stor nyhet i våras. Det är ett stort steg för dem, för att de till skillnad mot Nordnet har ju varit helt i Sverige, medan Nordnet har varit nordiska, och de har ju länge pratat om att de ska gå ut någonstans, och många kanske har tänkt att Tyskland är det naturliga valet, men nu blir det Danmark. Och de fick väl först ett lite ljummet mottagande och sen ett ganska tufft mottagande efter förra rapporten, när man kanske lite rädd för att de här kostnaderna som man tar i närtid, att det tar tid innan man får betalt för dem. Och de bygger ju en ny plattform där då, som drar mycket kostnader. Så att det dröjer innan det blir skördetid, och det är väl inte alltid aktiemarknaden är så bra på att uppskatta det. Men sen har aktien hämtat sig, så att nu är man i princip tillbaka till det man var förra rapporten. Vi passar över den frågan eller den tanken till Martin Bjursell. Aktiemarknaden är inte alltid särskilt bra på att ha tålamod när det gäller att skörda framåt. Skicka det som en direkt passning till dig, Martin. Ja, jag kan ju inte riktigt försvara, så är det väl någonstans. Tyvärr, vi säger att aktiemarknaden ska vara långsiktig och vi ska orka härda ut tuffare tider eller inväntan på resultat, och så
är det tyvärr inte alltid. Så att jag kan nog bara hålla med om att det är så det ser ut tyvärr. Ja. Slutligen Martin, när vi ändå har dig på tråden. Jag tänkte du kanske har tittat på Tratons rapport och har någon tanke om det. Vi pratade där om kassaflödet och att det finns en slags börsdopning i den med tullintäkter där. Är det någonting som du reflekterar över när du har tittat på Traton-rapporten? Eller de preliminära siffrorna som kom in från Traton, ska jag säga. Ja, nej, men precis så var det. Det är tulleffekter, men det finns, om man som justerar för dem, så är det fortfarande så att rapporten är bättre än väntat om man tittar på resultat. Sen som sagt att kassaflödena är svaga, det finns någon form av säsongseffekter där. Tror inte att det behöver vara liksom någon riktig ko på isen när man tänker som kassaflödeseffekter. Jag tror marknaden i det här läget kommer lägga fokus på att rapporten även justerat för de här tariffeffekterna är bättre. Och att den här aktien bör faktiskt premieras med en liten uppgång. Svårt att se liksom att det här ska smitta av sig, tycker jag egentligen, på Ericsson, där vi inte förväntar oss egentligen några såna här tariffeffekter eller refunds i det här läget. Så att, jag tror att det är i det här läget Traton specifikt och som sagt justerat för det som är utav mer engångskaraktär, så ser det faktiskt lite bättre ut. Kul att höra. Tack för dina kommentarer och din analys, Martin Björsell på Nordea. Vi hastar vidare denna rapportmorgon. Vi rör oss lite zigzag fram och tillbaka mellan de här bolagen som kommer med rapporter idag. Och vi ska alldeles strax få in Gustav Unger via länk här. Jag vet inte om vi har honom redo redan. Ja, men vad bra. Då tänker jag att vi lämnar över till Clara Lanko som står på Avanza med Gustav Unger. Tusen tack för det, Jonas. Vi står här på Regeringsgatan 103 med Avanzas vd efter ett rekordstarkt kvartal. Om du ska sammanfatta kvartalet. Starkt. Både för våra kunder som ju fick en avkastning på över 10%. Det är nästan rekord. Och sen för Avanza som gjorde ett jättefint resultat. Det är vårt bästa någonsin och resultatet är upp 30% drygt från förra året. Så jag är nöjd. Du tonar ju ner att det inte skulle finnas någon SpaceX-effekt i det här kvartalet. Varför inte? Nej, men jag gissar att det skulle komma frågor på det, så vi vill förekomma då. Och SpaceX var ju den största IPO vi har sett på otroligt länge, kanske någonsin. Det var ett stort intresse i att handla i den aktien, men det var den 25:e mest handlade aktien hos oss under kvartalet och den 4:e mest handlade utländska aktien. Så att den var stor, men den kvalificerade liksom inte upp i stora toppen. Fanns det någon Sivers-effekt? Sivers har varit väldigt handlad bland våra kunder. Det finns ju ett antal såna här aktier som våra kunder älskar att gå in och ut i. Så att Sivers var en av dem. Hur bedömer du stämningen hos spararna? Ja, den har varit lite tveksam tycker jag under några kvartal. Vi har sett nu under det här kvartalet, framförallt senare delen, att det är risk-on. Så att man har mindre pengar på sidlinjen, alltså mindre inlåning och mer investerat i fonder och aktier. Vi såg de sista 2 veckorna var det jättestora nettoköp. Vi ser aptit på teknikfonder, vi ser aptit på globalfonder, vi ser aptit på AI-relaterade aktier, halvledaraktier. Så att jag tycker också det indikerar mer riskvilja. Och jag tror att det har att göra med att vi har fått det bättre, vi svenskar. Så att trots det här otroligt oroliga omvärldsläget så taktar ju Sveriges ekonomi äntligen på nu. Konsumenterna har lite mer framtidstilltro, man handlar lite mer. Jag hoppas att det här gör att alla pengar som nu ligger hos storbankerna på lönekonton, som har varit rekordmycket under de här senaste kvartalen, att det sakta men säkert aktiveras i produktivt långsiktigt investerande. Och hur går Danmarkssatsningen? Det är tidigt, men det går jättebra tycker jag. Vi har hållit på ett kvartal nu. Det är ett team som jobbar på otroligt idogt. Tidiga morgnar, sena kvällar.
Det går otroligt fort att utveckla med hjälp av AI. Så att, jag är väldigt imponerad av hur långt vi har kommit. Teamet har varit nere i Danmark och testat en tidig prototyp med prospects och fått värdefull feedback. Så att på tekniksidan går det jättebra tycker jag. Sen håller jag på att rekrytera en filialchef. Så att om det finns någon som lyssnar på det här som är dansk och jätteduktig så hör av dig. Och rekrytera andra nyckelpersoner. Det är också en del legalt arbete, etablera en filial i Danmark. Men sammantaget tidig fas, men det går väldigt bra. Det höjda skattefria ISK-taket till 300 000 kronor 2026, syns det i nykundsinflödet eller ökade insättningar hos er så här ett halvår in? Vi försökte se det redan när den här 150 000-gränsen kom för ett drygt år sedan. Vi hade lite svårt att se det. Januari är typiskt bra månader för oss. Så att det gör att det blir lite svårt att liksom isolera ut den där effekten. Men det är jätteviktigt för våra kunder. Alltså drygt hälften av våra kunder har mindre än 300 000 kronor hos oss. Så att drygt hälften av våra kunder kan få maximal effekt av den här skattefria basplåten. Och med det tackar vi för oss här på Avanza. Tackar. Vi pratar lite grann om. Tack för det, Klara Lanko med Gustav Unger. Nu har vi fått in fint främmande här i studion. Vi ska alldeles strax prata med Per Brilliot, vd för VNV Global. Han håller på att myggas på med mikrofoner i detta nu. Och under tiden så kan vi väl rapportera att vi tar rapportkalendern under tiden. Andra bolag som vi inte har pratat om än, men som också har rapporterat idag, det är då Bufab, Lifco, Norion Bank, Balder, det stora fastighetsbolaget. Jag kan koppla ihop de två lite grann, för Balders resultat minskar med 11% på grund av att Norion Bank inte längre finns med där. Rensar man för det så har det en ökning, då också ett spännande vd-ord i form av Sharam Rais, första sådana i egenskap av vd. Nu har han alltid jobbat på Balder och alltid varit en tyst nummer 2 som tar steget fram. Intressant tycker jag att läsa hans tankar. Marknaden utvecklas successivt i en mer positiv riktning. Ökad aktivitet på den kommersiella sidan. Även om vi fortsätter lite lägre utdelningsgrader i de kommersiella segmenten. En fortsatt försiktig verklighetsbeskrivning för ett fortsatt pressat segment på börsen, nämligen fastigheter där Balder rör sig framåt. Siffrorna går åt rätt håll, men det är kämpigt på många håll, inte minst i Finland. Tack för det, Gabriel. Nu säger vi välkommen till Per Brilliot, vd för VNV Global. Ja, tack. Kul att vara här. Välkommen, det är kul att ha dig här. Du har levererat en kvartalsrapport här idag. Ja. Om du skulle dra den lite i korthet, vad är det vi kan läsa om VNVs andra kvartal? Ja, andra kvartalet, liksom substansvärdet som är hjärtat i vår typ av verksamhet är oförändrat egentligen. Bakom det så gömmer sig massa volatilitet förstås. Vi bygger vårt substansvärde, om det inte är några transaktioner, genom att titta på likartade bolag som vi har i portföljen men som är noterade. Och det har varit liksom volatilt. Framförallt första kvartalet, lite mindre andra kvartalet, men det är en faktor. Och sen så den andra faktorn är väl liksom att portföljen, de stora bolagen går, och de små, men de går bra. Så fångas inte allt upp i uppskrivningar liksom just det här kvartalet, men det bla bla Voi, de stora, de rullar på bra. Så Ja. det är väl det vi framförallt försöker liksom förmedla, visa. Om man tycker väldigt mycket om någon så får man ställa dumma frågor också. Absolut. De här går bra säger du, men de beskrivs ner ganska mycket. Alltså värdemässigt går de väl inte så bra. Varken Voi eller Babbla klar. Ja, men jag tror, och tittar du på 6 månader så var det som första kvartalet liksom värdemässigt. Bolagen gick bra, men värdemässigt så skrevs de ner. Mycket för att liksom världen fick en AI scare som drabbade de bolagen som vi jämför oss med på börsen, eller som vi jämför våra portföljbolag med på börsen. Så där var det liksom en stor nedskrivning. Det här kvartalet har liksom varit lite stabilare. Liksom upp mycket i början och sen sådär. Nu bara i de bolagen vi följer. Men det är liksom lite noise som kommer på ett eller annat sätt liksom lugna ner sig. Och då
tittar man på de underliggande bolagen så går de bra och det kommer visa sig i värderingen av dem så småningom, absolut. Har det skett så mycket transaktioner i jämförelsebolag då, eller är de här värdeförändringarna mer baserade på hur noterade bolag har förändrats? Hur kan du... Mer så. Vi har traditionellt jämfört, i och med att vi har marknadsplatser och mycket mobilitet, så har vi jämfört oss med Uber, liksom Delivery Hero, Airbnb, mycket delningsekonomi, Voi, bla bla också. Och flera av dem så här bara, nej men vi kommer inte leta efter bostäder eller taxis på de där apparna längre. Vi kommer använda OpenAI. Och sen så har... Det var första kvartalet. Precis. Så att... Men det är mer börsrelaterade värderingar som ni ställer mot, inte så mycket att det har skett transaktioner. Nej, precis. Det har inte skett så mycket transaktioner i våra bolag. Det har det inte. Så att, men om vi ska titta på er portfölj, de 2 största innehaven värdemässigt är ju BlaBlaCar, fransk bildelningssajt kan man säga. Och sen så har vi då elsparkcyklarna i Voi. Vad utveckla mer? Alltså, du pratar om en AI-scare. Hur har de 2 bolagen då framförallt påverkats av det här med AI? Nej, men deras liksom rörelse har inte påverkats alls. Om något påverkat positivt. Omvärldens värderingar av... Omvärldens värderingar av liksom jämförelsebolag har. Men Voi till exempel i min portfölj är väl det bolaget som tvingades först liksom ta den här verktygslådan av liksom AI-produkter och utveckla sin verksamhet, framförallt dra ner kostnaderna väldigt tidigt för det var så mycket konkurrens. Nu har den konkurrensen liksom försvunnit, men om något så har de gynnats positivt liksom, eller utvecklats positivt på grund av liksom, nya AI-produkter. Och framförallt så är det så att det är ju liksom fysiska cyklar och skotrar som ska ut på gatorna och laddas och ställas rätt och så vidare. Det händer i den riktiga världen så att säga, inte i en mjukvara som det måste drivas. Är det mycket komponentkostnader i det fallet? Så man ser många bolag nu som pratar om att komponentkostnaderna har tar på kostnaderna helt enkelt. Hur ser det ut i Voi på den? Ja, men det... några chip antar jag i en cykel? Absolut, allt sånt där sitter där. Men jag skulle ändå säga att de större kostnaderna är liksom att, och de som Voi är duktiga på, är liksom att ladda, laga, få ut dem och så vidare. Men på jämförelsebolag så är ju det som inte i det här kvartalet, men strax därefter så är det en väldigt positiv utveckling därför att Voice liksom typ enda konkurrent, Lime, har liksom äntligen börsnoterats. Och så att det liksom going forward så kommer vi ha om vi har tidigare jämfört Voi och fortfarande jämfört med andra mobilitetsbolag och delningsekonomibolag, Uber, Airbnb och så vidare, så finns det nu liksom så att det kommer öka transparensen kring de här värderingarna. Positivt helt enkelt. Lustigt att du tar upp Lime. Vi pratade om Lime och AI-död, fast dock ett annat Lime tidigare med bolaget. Men min exfru skulle ta en Lime häromdagen så att de inte finns kvar i stan längre när jag blivit av med en konkurrent, verkar det som. Ja. Berätta om det. Vad betyder det? Och när kom det beskedet? Det beskedet kommer för någon månad sedan. Och många städer, liksom i princip alla städer, går till att reglera det här ganska hårt nu. Och de har ibland 2, ibland 3 operatörer som måste leva upp till vissa krav och så vidare. Desto färre operatörer, desto enklare för städerna. Nu har Stockholm valt att ha 2 och då blev inte Lime kvar då, utan nu är det Voi och Bolt som är kvar här. Men Lime är fortfarande, om man tittar på en europeisk karta, vår största konkurrent. Och Voi har ju etablerat sig under det senaste året i Paris och London som är de absolut största städerna vad det gäller, det är de största städerna i Europa men också de största städerna för micromobility. Och där har Lime varit lite ensamma, men nu kommer Voi där, vilket är det är jättekul. Hur viktigt är Stockholm när man tittar på Voice utveckling? Ja, men så här långt viktigast. Absolut. Vår viktigaste stad, den är ju liksom, här har det blivit som
swish liksom, att använda Voi. Det är nästan som du tar en Bolt men du säger att du vojar. Så att jättebra användande, liksom, väldigt bra lönsamhet, väldigt bra liksom, motparter i städer och så vidare. Så att liksom, viktigast så här långt. Men ingen stad i Vois portfölj är större än, jag tror den största staden är 8% av revenue. Så att det är liksom, det är ingen... Det står inte för alla med en. Så Stockholm är viktigt men inte, det är inte allt. Liksom. Kan ni höja priserna nu när liksom konkurrensbilden förändras? Långsiktigt kanske, men kortsiktigt så drivs det här mycket mer av att man är effektivare med kostnadsnivån. Smartare på hur man ställer ut dem, hur man lagar dem, när man lagar dem och så vidare. Och så vidare. Så att, Jag hakar på där med kostnaden för att det är en samhällskostnad också det här. Det har jag läst rapporterat i svensk media senaste halvåret om 5 000 skador på framförallt underarmsfrakturer och skador på ansiktet. Så är det här på något sätt kan det här bli ett problem, en kostnad för er framgent att samhällena, kommuner, stater höjer på något sätt tariffer för Voi för att det liksom framkallar skador på befolkningen? Jag tror att det där är liksom statistik, men är man noga med den statistiken så ser man att liksom procentuellt skador i procent av numret av rides är liksom typ lägst på de här liksom strukturerade skoterbolagen kan man säga. Så de flesta, så att det blir procentuellt så är det väldigt lite olyckor. Och nummer 2 så tror jag också att mycket av olyckorna är också privata sådana här skotrar. För de går jättefort. Och de som Voi som har massa krav på sig, de får inte gå snabbare än 20 kilometer om det är en skoter och så vidare och är mycket säkrare. Så jag tror att samhället kommer att gå mer och mer mot att låta det här drivas av aktörer som du kan ställa krav på säkerhet. Alltså på Voi är liksom det som ligger först på agendan även på styrelsemötena är liksom säkerhet. Så att det är väldigt högt upp på agendan. Jag tror inte att det kommer att vara en faktor. Vi återgår till er konkurrent Lime. För jag tänker att precis som Gabriel sa här, deras ägarbolag Neutron Holdings har alltså satts på börsen. Vad skulle ni säga att liksom, den här börsnoteringen som skedde tidigare i juli, hur har den påverkat er värdering eller värdet generellt på Voi? Men i det korta perspektivet inte alls, för den är alldeles för ny. Som en framgent så kommer den för oss på VNV vara en viktig input där vi värderar Voi, om det inte har varit en transaktion i Voi. Det var inte revolutionerande att nu har ni fått en marknadens prislapp på Voi? Nej, inte ännu. Eller var det så att ni inte gillade priset? För det har väl inte varit en jättehet notering? Va? Nej, det har varit en notering som har drivits av en skuldomstrukturering. Så att det där bolaget nu efter noteringen ägs 60% av skuldägarna. De tog in jättelite primary capital för att priset för att priset var satt av obligationsägare. Så att den är verkligen, sen har den sker ju liksom efter SpaceX och innan Anthropic, så att det är strålkastarna från är någon annanstans helt enkelt, så det har inte varit så mycket rapportering. Jag tror att om en månad så kommer alla de här Goldman Sachs och alla de här bankerna som gjorde noteringen kommer med sina analyser och så vidare, så kommer det bli mer fokus på det. Men nu är den väldigt liksom lugn. Så att framgent kommer det vara en viktig input till oss. Det låter som att du inte själv har jättebråttom att sätta Voi på börsen innan vi har sett en förändring av synsättet. Ja, men bråttom, vi har inte bråttom av andra anledningar. Eller bolaget har inte bråttom av andra anledningar. Nu är man ju på gång att ta London och Paris. Det kommer krävas någon investering här och där och kanske någon som sker bäst bortom kvartalsrapporten. Från ett VNV-perspektiv så skulle jag tycka det var superkul om de noterades. Det skulle vara enkelt att värdera den. Det skulle skapa likviditet. Jag tror liksom att det typ av bolag som jag driver mår väldigt bra om man har en noterad kassaflödespositiv utdelande bolag i portföljen. Så att, och där är ju Voi närmast till hands, men det är inte... Det är Voi som står närmast till hands. Ja, det är inte BlaBlaCar. Nej, det är
Och varför då? Varför är inte BlaBlaCar som är större då i er portfölj? Varför är inte de har funnits längre på marknaden? Varför är inte de först ut? Varför inte de först ut? Ja, men det är en bra fråga. Det är inte så att de inte är på väg ut, så att säga. Men om man bara ställer mig mot väggen så skulle jag nog säga att Voi ligger närmare till hands. Kanske för att de har fått en perfekt benchmark nu som handlas. Och BlaBla har ingen perfekt benchmark. BlaBla är liksom the benchmark. BlaBla har också gått igenom liksom år. Det har varit lite tufft. Covid... sen så olika avregleringar och så vidare. Nu går BlaBla väldigt bra, så att det är möjligt att det liksom snabbar på en sån process. Men Hur viktigt skulle det vara för substansrabatten? Det är ju inte er sak på ett sätt att värdera era aktier, men det är en ganska stor rabatt och en notering skulle kunna frigöra eller synliggöra värden. Då. ja, nej men jag tror att det är viktigt. Det är viktigt. Jag tror att vi har gjort transaktioner de senaste 2 åren som är ungefär lika stora som hela vårt börsvärde. Och det har vi gjort på substans. Och trots det så handlas vi med över 50%. Så att, Vad är det marknaden inte förstår? men jag tror det är svårt att värdera de här. Ja, när det sker transaktioner, men okej, men framgent, vi ser liksom volatilitet, AI och så vidare. Så att jag tror att rabattsituationen mår väldigt bra av att något är enkelt att värdera. Ja. Om jag får sammanfatta då. Det går åt rätt håll i de 2 stora innehaven. Ni genomför också marginalförbättringsarbete i BlaBlaCar, tolkar jag det som. Men marknaden är någon helt annanstans just nu. Och det är bara att vänta. Jag har sett den här filmen förut. Liksom, att det är perioder där strålkastaren är någon annanstans. Men den brukar komma tillbaka. Jag är helt säker på att den kommer komma tillbaka på det här och värdera det här liksom mer i relation till substansen. Så tror jag från vår substansnivå så finns det, så kommer vi kunna leverera liksom en jättebra avkastning från substansnivå. Men Om det handlar om att ha is i magen och kunna vänta ut en normalisering, vilket jag förstår, det låter ju rimligt, då låter det som att man måste ha kassa. Ni har gjort en del obligationsåterköp, har väl minskat kassan på senare tid. Kan du resonera kort om det? Så att vi har vår finansiella strategi att ta bort lånen. Så vi har ju sålt massa saker för att göra det och det arbetet pågår. Vi har ett lån som löper en liten stund till. Men sen så håller vi på nu med en radda ytterligare försäljningar som skapar likviditet bortom lån och som ger oss möjlighet att köpa tillbaka aktier och investera i nya saker. Samtidigt som Per Brilioth sa detta så skickade vi upp en graf för VNVs aktie där och ni har ju onekligen haft det tufft på börsen senaste året. Minus 23% i år och minus 12% på ett år. Är det här en konsekvens av, skulle säga, omvärldsfaktorer med AI-frossa, AI-scare? Eller är det värderingen, synen på ert bolag, skulle jag säga, VNV? På just oss? Ja, nej men det... Kan du skylla ifrån dig? Nej, men det vill jag inte göra. Alltså, det där är ju en oerhört liksom skarpt betyg på det vi gör. Det vi borde ha gjort är att ha sålt allt och lagt det i Anthropic eller SpaceX eller Lovable. Men hade inte den möjligheten när det var på gång. Men man kan ju konstatera också liksom att våra kompisar där ute liksom värderas ungefär likadant. Så att det verkar inte vara bara oss om man nu ska liksom blicka bort från oss. Men vi försöker göra liksom allt det vi kan för att få den här rabatten på ett annat ställe, därför att det hämmar ju också vad vi kan göra. Vi ser massor med investeringar där ute som vi tror är bra för våra aktieägare att vara med i, men det går inte att finansiera sig när man har det opportunity av sin egen aktie som handlas så här. Något som jag tycker är intressant, det är ju att nu har ni väldigt lite, om ens något, AI i portföljen. Men ni har ju haft ett AI-bolag, jag tänker på Babylon Health, som tidigt in
men som då inte finns kvar längre. Svider det på något sätt att se denna AI-hype och veta att vi satt på ett väldigt hett AI-bolag en gång i tiden? Ja, det gör det. Det är otroligt smärtsamt. Hade det där bolaget kunnat liksom hanka sig kvar ett år till, så hade man ju hamnat i början av liksom den AI-trend som vi är i nu. Då hade vi inte suttit här och pratat om elskotrar. Det är väl inget fel på elskotrar? Nej. Absolut inte, men AI-driven hälsa, det är häftigare. Vi har pratat substanspremier istället för rabatt. Ja, kanske. Babylon Health gick väl i konkurs? Absolut. Ringer ni till, skriver ni tröstande brev till Kinnevik? Har ni någon relation, liksom för närvarande misstrodda investerare i framtida teknologi? Om vi har någon relation? Någon reflektion över det? Ja, nej, men vi har några saminvesteringar. Vi har ju liksom hängt i massor med år. Jag menar, strålkastaren kommer att liksom vända mot dem också så småningom. Och mot VNV snart, hoppas vi. Ja, vi är liksom lite samma sektor kan man säga. De är ju liksom the big guy or girl on the block liksom, så att det kanske vänds mot dem först och sen mot I don't know. Det kommer gå fint för dem, jag är helt säker. Det kommer gå fint för Kinnevik, tror Per Brilliot. Vi tackar för att han var med här i Börsfrukost denna tisdag. Vi ska även rapportera att AdTech har kommit med en rapport, och där är det en omsättning som slutade på 6,1 miljarder i linje med förväntningarna. Har vi något att säga om AdTech? Martin och Victor, har ni tittat på den rapporten? Jag sitter och är lite starstruck av AQ Group här som har kommit. Vår gäst som är på väg tidigare har dagen till ära höjt marginalmålet från 8 till 10%. Och så utkommer med en jättebra rapport, och det är mycket både försvar och datacenter som driver dem också. Så att den ser kanon ut. AdTech har jag inte tittat på. Nej. Roligt med AQ, man blir lätt upphetsad eftersom det var ett bolag som länge gick på vattnet, men som också länge var på botten av stekpannan så att säga, och väntade på lyftet som nu verkar ha kommit. Vi pratade om skoter Lime, jag vill nämna mjukvaror Lime också, som vi också nämnt kort tidigare i programmet. Stabilt kvartal, stabil tillväxt, förbättrad lönsamhet. Lifco ser starkt ut också med bred organisk tillväxt. Bufab riktigt starkt därifrån också. En ganska nu snabbläser man rapporter så här, men jag får liksom intrycket av att vi inte har läst om så många. Vi har pratat lite nyanser i Ericsson och Traton, men på det stora hela ser vi väldigt starka siffror från de bolag vi pratar om. Ja, jag tycker det. Det är väl många som pratar lite om att det är kostnadsökningar från komponenter och sådär, men att man ska hantera det genom prisökningar eller att man effektiviserar sig. Också då, som vi var inne på tidigare, att den här datacenter AI-boomen, den här investeringsboomen, den slår ju väldigt brett. Det är inte bara chips utan det är även fysiska saker. Så att många som drar nytta av den. Och den boomen drar med sig kostnader. Ja, det gör det. Så att det hänger ju ihop. Och de som kommer att klara det är ju de som har pricing power, som kan föra vidare kostnadsökningar. De som inte kan det, de blir ju klämda. Men den boomen sätter ju också bolag som VNV i skuggan. Det är ju väldigt intressant tid. Dels har vi nämnde Balder, men vi har ju sett många fastighetsrapporter den här och förra veckan framförallt, där du har stora rabatter. I den här typen av teknik så har du också stora rabatter. Per berättar ju om verksamheten som går åt rätt håll, där liksom intäkter och vinst ökar, ändå så går värderingen åt andra hållet. Det är jobbigt att vara i skuggan. Det går över såklart, men det är en intressant tid att leva i, men det är också en ganska stark konjunktur som jag kan läsa. Och så ska man ju med sig att många av de bolagen som VNV har haft sin portfölj, de kommer ju från en väldigt hög nivå, där SaaS-bolag, då, software as a service, var det som alla ville betala mycket för, till att det blev det man inte ville betala mycket för. Så att den omsvängningen är också enorm, vilket slår igenom i rabatten. Det är skillnad på tech och tech, det kan man säga. Kan man konstatera. Jag har i alla fall lyckats skriva upp en ganska svag rapport i vårt avlånga grannland Norge. Norwegian Air gör förlust på 603 miljoner norska kronor, bland annat efter domstolsutlåtande och förstås ökande bränslekostnader som plågar hela branschen. VD Geir Karlsen påpekar att bolaget i alla fall är väldigt punktligt
och Det är att bra. man sparar pengar för att anpassa sig till den här nya verkligheten. Jag sitter här och funderar på nästa övergång. Du har ju redan pratat om het asfalt och kalla kylskåp. Jag tänker, hur rör vi oss vidare från micromobility mobility till nästa gäst som är Dometics vd Juan Vargas. Kommer du på något fyndigt, Gabriel? Ingen är väl mer mobil än Juan Vargas. Dels säljer han utrustning som handlar om... Det skulle möjligtvis vara aktien som är lite mer mobil. Ja, aktien har varit mobil i sydlig riktning. Produkterna är mobila för det är flyttbara kylanläggningar. Bland annat Juan Vargas också varit mobil, anpassat sig till den ena än den andra motgången. Dessutom är han mobil och är med oss i den här sändningen om jag inte är fel underrättad. God morgon, hur står det till? Hej, god morgon, god morgon. Alltid roligt att ha dig med. Lite blandad. Kan jag sammanfatta det som att det här är ännu ett motigt kvartal men vi ser ljusning i slutet av det? Är det rätt fångat? Ja, men det tycker jag. Kvartalet börjar svagt omsättningsmässigt, men även orderingången var relativt svagt i april och maj, men kom mycket, mycket starkare i juni. Sen har vi en blandad kompott som vanligt. Det är Landvikos som är exponerad mot Nordamerika. Framförallt, och vi vet ju att våra amerikanska kunder har det jobbigt. Konsumenten i Nordamerika, USA specifikt, har det rätt så jobbigt och vi ser produktionssiffrorna som kommer ner rejält. Och ligger just nu år till dato på minus 14%. Så det är klart att det ringer Landvikos. Samtidigt så ser vi Amarin visar tillväxt för andra kvartalet i rad. Vi ser också Mobile Cooling visar tillväxt. Så det är lite grann en blandad kompott. Just nu är det framförallt Landvikos. Det är alltså husbilssidan som tynger. Och den var väldigt svagt i Nordamerika. Den var svagt i Australien specifikt. Lite bättre i Europa. Men även i Europa så märker vi att konsumenten är lite svagare än vi trodde i början på året. Har du någon känsla för varför och är dyrare drivmedel en bov i dramat? Oh ja. Alltså vi vet ju att redan 2 veckor in i kriget, Irankriget, så började återförsäljare, OEM, och signalera att högsäsongen, och för oss är högsäsongen Q2 och Q3 skulle påverkas direkt. Och det har vi sett. Oljepriserna går genom taket. Amerikanska konsumenter specifikt är väldigt känsliga för bensinpriserna. Men vi ser också att även i Europa och Australien, där man har höjt räntorna redan 2 gånger under Q2. Men du är nyfiken på, nu när oljepriserna har ju kommit ner, trots att kriget har fortsatt så har oljepriserna varit ganska dämpade. Är det en viktig pusselbit i hoppet om att det ändå vänder upp? Det är definitivt. Oljepriserna påverkar allt. Det påverkar naturligtvis konsumenten, det påverkar råmaterialpriserna. En del av det lägre resultatet som vi presterar i kvartalet, det är såklart att vi får oljepriser som återspeglas i plaster. Alla plaster påverkas rejält. Och även om vi kompenserar via prissättning så får du en tidsdifferens medan kostnaderna som kommer in och priserna som vi tar ut från marknaden. Så oljepriserna har en stor påverkan i både konsumenten men även i hela värdekedjan. Att kostnaderna går upp, det leder till inflation som på sikt kan leda till ytterligare räntehöjningar. Höga bränslepriser, eller de låga bränslepriserna kanske vi ska säga, har inte riktigt slagit igenom i affär riktigt än. Men och du säger att det är starkare i Europa. Det här kanske är en fråga från ett svenskt perspektiv med en tydlig trend denna sommar i Sverige har ju varit att man semestrar inrikes i högre utsträckning än utrikes. Färre människor åker på charterresor ner till solkusten. Skulle du säga att det här är någonting som ni ser i era siffror på framförallt den europeiska marknaden? Definitivt. Alltså registreringssiffrorna i Europa var väldigt, väldigt starka under Q2. De kom ner i april och maj och blev bättre igen i juni i år. Vi ser på produktionssiffrorna och registreringssiffrorna, inte minst i Sverige, att det går väldigt, väldigt bra. Sen får vi inte glömma att man ändrade skattesatserna för husbilar
i slutet på förra året. Och det är säkerligen så att det har en extra positiv påverkan under 2026, specifikt i Sverige, på den svenska marknaden. Men vi ser också som sagt att konsumenten i Europa mår lite bättre än den amerikanska konsumenten. Och vi får inte glömma att räntorna ligger väldigt, väldigt högt. Sitter man på ett lån i Nordamerika, i USA specifikt, så betalar man 7,5-8% på sitt lån. Så det är klart att det påverkar våra kunder. Den amerikanska konsumenten är hårt pressad. Vi har tittat på flera rapporter här idag och jag tycker att det verkar vara en röd tråd i just detta som du något har varit inne på med plastpriser och bränslepriser. Men också att det är väldigt många bolag just nu som rapporterar om de flaggar för liksom höjda priser på komponenter. Är det här någonting som du ser framöver också? Att kostnaderna riskerar att liksom sticka iväg framgent här? Det såg vi från början. Om ni kommer ihåg så ställde vi in utdelningen i mars. Och det var alltså 3 veckor in i kriget och det var beroende på det. Alltså vi såg direkt att framförallt oljepriserna skulle driva plastpriserna och plastpriserna står för ungefär 30% av vårt direktmaterial. Men även vi ser aluminium som går in rejält, vi ser koppar som går upp, vi ser stålpriser som går upp. Så allting är på väg upp. Och som sagt, det är ju det som skapar en tidsdifferens mellan kostnader som kommer in och justeringar på din prissättning ut mot kunden. Och den stora risken som vi ser det är att högre priser från oss till våra kunder, precis som alla andra, kommer att leda till högre inflation som i sin tur kan påverka konsumenten. Hej, jag har en fundering. Hur ser det ut hos återförsäljarna på med deras lagernivå? Hur vad ska jag säga, committade, hur konfidenta är de att fylla på lagren just nu? Nej, det är de inte. Det har de inte varit sedan pandemin. De är otroligt försiktiga i alla lägen. Så det ser vi att de beställer tätare och lägre volymer än vad de historiskt har gjort. Och det är inte bara återförsäljare utan du ser precis samma trender när det gäller grossister eller OEM-tillverkare. Så det är över hela kedjan så är man försiktig med att bygga upp lager. Och man får inte glömma var vi kommer ifrån. Att pandemin med tanke på alla leveransbrister som hände. Skulle du säga att det är samma situation som under förra kvartalet eller ser du någon skillnad? Ja, det tycker jag. Nej, alltså, lagersituationen är inte ett problem idag. Det är alltså det konsumenten som driver efterfrågan just nu. Det är inte värdekedjan. Ni har ju sparat. Bilden är ju att Dometic gör vad man kan för att möta en väldigt tuff och utmanande marknad. Jag blir lite fundersam. Det låter som att besparingskostnaderna, alltså åtgärdskostnader för att spara, förlängs och belastar även kommande kvartal med 100 miljoner kronor. Läser jag rätt då? Och varför blir det så? Hur svårt är det att planera och veta när besparingskostnaderna faller? Men när vi lanserade ett program i december 2024 som skulle generera 750 miljoner. Och det programmet löper precis som det var tänkt. Så vi adderar ytterligare 90 miljoner i besparingar i kvartalet om man jämför med Q1. Men däremot så ser vi att marknaden blir svagare. Och vi vill vara proaktiva och justera för det vi ser framför oss. Att marknaden, alltså om du går tillbaka till Q4, alltså vår förväntan att vi skulle se tillväxt under 2026, det var väldigt, väldigt tydligt. Lagernivåerna var väldigt låga. Vi såg att den amerikanska konsumenten var lite mer optimistiska, men allt det där var före kriget. Sen bryter kriget ut. Vi ser volymerna som kommer ner rejält i Nordamerika. Vi ser att marin kommer inte tillbaka, alltså industrin. Nu pratar jag inte om Dometic utan industrin. Och allt det där tar vi hänsyn till och säkerställer att vi fortfarande kan leverera någorlunda starka resultat med tanke på förutsättningarna. Allra sist, kan du hjälpa mig att förstå de rättsliga riskerna? Hur mycket pengar kan gå åt pipan om det inte går bra i de rättsprocesser man är inblandad i just nu? Och är de reserverade eller är det liksom en risk framåt? De är reserverade, mest är reserverat för det stora caset och det får att göra med Igloo-förvärvet. Och där har vi en rätt så häftig reserv och vi känner oss väldigt komfortabla med att vi kommer att vinna det caset. Förhoppningsvis så ska vi få ett beslut under Q3.
Och det tror jag är viktigt för oss för att vi är tämligen övertygade att det kommer att bli en lättnad för marknaden inte minst. Vi hoppas på en lättnad för marknaden. Allra sist, en kort uppdatering av skuldbördan i Dometic nu och framåt. Ja, vi har en skuldsättningssituation som ligger på 3,3. Vi jobbar stenhårt naturligtvis. Dels att uppehålla våra marginaler, se till att vi levererar bra resultat och samtidigt jobba med kassaflödet. Vi har bra dialoger med våra banker. Vi känner oss också även där så komfortabla, men vi kommer och fortsätta att lösa situationen som vi har gjort hittills. Med det får vi säga stort tack till Juan Vargas och varmt lycka till fortsatt med arbetet. Juan Vargas förstås. Tack så mycket. För Dometic som aldrig riktigt kan lägga problemen bakom sig, även om vi hoppas att ljusningen i juni blir ständig. Precis, det planar ut, men det är fortsatt ner besparingar och det är ju den här skuldsituationen som hänger över dem, som man skulle vilja säga att den var lite att man lyfter bort den bådan på något sätt. Men innan det vänder så kommer det vara svårt att göra det, så att det kommer de ha hängande över sig ett tag till. Kan vi nämna några till av de många rapporter vi går igenom den här morgonen. I Arjo ser vi bättre organisk tillväxt, även om det knorras över kostnader, vilket tar på bruttomarginalen. Xvivo, transplantationsbolaget, närmast dubblar sitt resultat. Då pratar vi EBITDA. Balder har vi nämnt kort, ett förvaltningsresultat som ligger lite lägre än förhandstipsade, även om man ska göra omräkningar därför. En utdelning av Norion som också rapporterat idag. Vitec ser vi en nettomsättning som ökar 15%. Martin, någonting du vill lyfta fram? Ja, men i Arjo, de pratar väldigt mycket om Nordamerika, att det fortsätter vara bra, att de har bra momentum i USA. Sen kommer de ha en kapitalmarknadsdag i höst, så att då kommer de väl att staka ut banan lite mer framåt. Men den ser ju bra försäljning, lite högre organisk tillväxt än väntat och även marginalen, så att den är lite åt det positiva hållet. Roligt att du säger ordet bra, för det leder oss naturligt in på nästa gäst som levererat en väldigt bra rapport. Eller hur, Jonas? Ja, välkommen James Ahlgren, vd för AQ Group. Tack. Du kan gå rak i ryggen idag. Ni har levererat ett mycket starkt andra kvartal. Berätta lite om varför det ser så starkt ut. Nej, vi försöker förklara det i vår rapport. Men vi växer väldigt kraftigt inom induktiva komponenter till AI-datacenter och vi växer kraftigt med mekaniska och elektriska system till försvarsindustrin. Och det hjälper oss att öka vår omsättning. Sen kommer inte affärerna av sig självt, utan vi jobbar väldigt hårt på att få vinna de här affärerna och leverera ut dem. Så att, det är väl lite baktungt i kvartalet att vi levererar ut väldigt mycket i sista månaden. Då. Men du har varit här i studion förut och pratat om en konjunktur som inte riktigt lyfter. Finns det konjunkturlyft i den här rapporten, eller är det bara så att ni är riktade mot så rätt industrier, att det liksom strukturellt går bra ändå för att det är försvar eller AI eller någon het? Ja, men vi är ju kontraktstillverkare, så vi får anpassa oss. Vart växer det någonstans? Vart finns det affärer att vinna? Och då så försöker vi sätta våra säljare på det och försöker vinna affärer där. Så att, det är svårt att säga så här högkonjunktur eller något. Konjunkturerna rör sig i olika cyklar i olika branscher. Ibland så går det dåligt någonstans, går det bra någon annanstans. Så då får man ju försöka springa där det finns affärer att hämta. Och vi har väl varit ganska framgångsrika under det andra kvartalet. Sen är det här ett långt arbete som resulterar nu, snarare än att det är just att vi hittade någon affär just i det här kvartalet. Ni höjer era finansiella mål från 8 till 10%. Är det så uppseendeväckande som vid en första anblick skulle säga? Nej, det tycker jag inte. Det är väl med något krav att man måste skicka ut ett pressmeddelande om det. Egentligen så har vi legat över vårt gamla mål under 13 kvartal. Nu blir det 14. Då höjer vi det till 10%. Samtidigt så är det ju mer än att vi rör oss mot mer komplexa produkter där vi tar ett större helhetsansvar för design, inte bara att producera. Och då tycker vi att vi borde ha en högre marginal och det har vi också. Så att, ja. Jag frågar, finns det någon områden du nämner de här heta områdena som med försvar och datacenter, som att ni sätter er säljare på att gå dit. Finns det områden där ni aktivt lämnar också för att ni säger att här har vi inte den marginalen, då gör vi hellre kapacitet för andra satsningar? Nej, det tycker jag inte. Vi jobbar med krävande industrikunder och det gillar vi, och vi försöker jobba med dem
kunderna som vi har, och många av de kunderna vi har, de går ju också mot de här segmenten. Så någonstans så blir det ju en dubbel fart på något vis. Så jag tycker inte att vi väljer inte bort någon. Vi gillar alla våra industrikunder och vi tycker att det är roligt att jobba med dem. Hur svårt är det att byta kund? Hur mycket måste man bygga om fabriken för att tillverka rätt grejer åt rätt sina? Nej, men det kan väl vara, alltså allting innebär komplexitet, men jag tror så här att om man tillverkar transformatorer och induktorer så kan man göra det mot datacenter, man kan göra det mot tåg och man kan göra det mot andra, så någonstans så finns det, men om du kan grundprodukten så kan du nog göra det, tror jag. Och det tror jag är samma inom många områden. Sen så kan det vara svårt då att byta från vissa sen jättenischade saker som medicinteknisk svetsning för rostfritt. Då kan du inte göra svart plåt där för det blir kontaminerat och så här. Så det finns begränsningar i hur mycket du kan anpassa olika fabriker till olika marknadssegment. Men ja, egentligen så kan du ju liksom svänga om fabriken något sån här i alla fall. Jag plockar upp en tråd som vi hade uppe med Juan Vargas från Dometic och som verkar vara lite av en röd tråd denna rapportsäsong. Höjda priser på komponenter, ökade kostnader, och jag tänker det här är lite av er paradgren, att liksom, kostnadskontroll. Men är det här någonting som du oroas över eller ser vid horisonten, att priserna på komponenter och andra delar är på väg att sticka iväg? Lite grann kanske, men inte jättemycket. Vi har inte så mycket kretskort och det är mycket så här minnen och sånt där priserna har dragit. Så vi ser inte riktigt än. Sen kan man tänka sig att om oljan går och transportpriser, alltså någonstans så kommer ju prisökningar till oss också. Men vi ser ingenting specifikt. Vi ser inte mycket på de saker vi tillverkar. Det är klart, kopparn rör sig hit och dit och sådär, men det har vi ofta inprisat i våra avtal. Så att, vi tycker inte att vi ser någon jättestor så här, prischock eller liknande. Vilket är bra. Mm. Jag tycker det är intressant med era kunder. Ni är ett Västeråsbolag. Man kommer ju osökt att tänka på ABB som är er näst största kund. Vad skulle du säga, eller kanske till och med störst? Nu har inte jag kollat det i de senaste siffrorna. Hur viktiga är ABB och den liksom resa som ABB är inne i just nu för AQ? Nej, vi tycker ABB är ett jättefint bolag med fantastiska produkter som hjälper företag att minska sina energikostnader. Så att vi gillar verkligen ABB, och jag tror att de faktiskt i kvartal 2 är de vår största kund igen. Och vi tycker att de har gjort en fantastisk förvandling också och blivit väldigt mycket mer decentraliserad. Alltså, det är otroligt kul att jobba med ABB just nu. Som med alla våra kunder. Men liksom, så att ABB är superviktiga. Men jag menar, vi har konkurrenter till ABB också som kunder. Så att vi gillar ju dem också. Lite tekniskt kanske, men jag får det till att kassaflödet ligger på 23 miljoner kronor att jämföra med 232 för ett år sedan. Ni har en ebit på 256. Är det här ett problem? Varför är den så liten i förhållande till? Vi växer ju kundfordringarna väldigt starkt i kvartalet på grund av att vi har väldigt stark omsättningsökning. Så det är väl det som är det stora, och sen så låg väldigt mycket av omsättningsökningen i slutet på kvartalet också. Det är den största förklaringen. Sen ökar vi också lagren ökas också för att vi ser att vi förhoppningsvis ska fortsätta att växa även kommande kvartal. Så kassaflödeskonverteringen är tillfällig eller? Jag skulle säga att det är tillfälligt. Sen är klart, då fortsätter vi att växa superstarkt så kommer vi liksom, och det är det som är fint med att vi har en nettokassa, det är att vi kan växa med våra kunder. Vi är ju working capital-tunga. Så att någonstans är det, måste vi ha kassa tycker vi för att vi ska kunna växa med våra kunder. Ni gjorde ett förvärv under kvartalet, var Time 24. Ja. Men annars är inte den förvärvade tillväxten en så jättestor komponent just nu. Hur ser det ut liksom på förvärvsmarknaden? Nej, men det är väl, vi jobbar väl med jättemånga case, eller många case som alltid. Det är svårt att komma överens med priserna tycker vi i många fall. Vi är snåla och vi köper precis som med Time 24 så vill vi gärna köpa det ganska billigt och göra någonting med det. Så vi köper gärna bolag med problem. Vi jobbar med flera case nu. Som vi alltid gör, och vi hoppas väl kunna stänga. Vi har ett mål att växa med 5% i förvärv, och det ska vi försöka göra även i år. Vad är drömförvärvet eller marknad, typ av tillverkningsenhet? Eller? Ja, men jag skulle gärna hitta, jag tror jag sagt det förr, jag skulle gärna hitta ett
transformatortillverkare i USA som inte har det så lätt just nu. Ja. Det vore toppen. Vi behöver mer kapacitet där. Vi säljer väldigt mycket transformatorer i USA och vi behöver öka vår produktionskapacitet. Finns det många som har problem då? Eller? Som att det är en ganska bra sektor var ju. Ja, nej, men det kanske... Det vet jag inte. Men vi hoppas väl kunna hitta något som behöver inte ha jättemycket problem. Jag har lite problem också. Så att vi jobbar på och försöker hitta. Det vore ett drömförvärv i alla fall. Skulle vilja koppla en sista fråga här till geopolitik. Du har varit inne på det lite tidigare med bränslepriser men även kopparpriser och sådär. Ni är ju framförallt tunga i Europa. Ni har verksamheter i Indien och Kina men ni är tunga i Europa. Skulle du säga att är ni väl positionerade inför på något sätt en geopolitisk utveckling där man kanske på något sätt sätter upp lite tullmurar mot Kina från Europas håll? Ja, vi gillar ju inte tullar generellt. Sen brukar inte vi betala dem. Våra kunder brukar betala dem, men de gillar inte. Det är ingen som gillar det liksom på något sätt. Så att, det är väl inte bra. Vi försöker ha våra fabriker nära våra kunder och producera nära dem på den geografiska del av världen som de är. Så Europa för Europa, USA för USA och Asien för Asien på något sätt. Så att vi tycker att vi är ganska väl positionerade. Sen är vi ganska små både i Asien och Europa jämfört med, eller i Asien och USA jämfört med i Europa. Så att det är väl logiskt att vi ska försöka växa där mer. Jag tänkte kanske framförallt inte bara tullmurar, men jag såg Friedrich Merz var ute och pratade att vi måste börja diskutera den devalverade kinesiska valutan, att på något sätt Kina har prisat ut resten av världen och att det finns andra sätt än tullar. Men skulle ni säga att ni är liksom prismässigt välpositionerade i Europa också? Absolut. Jag menar, mesta delen av vår produktion är ju Östeuropa. Jag menar, vi är de flesta anställda i Bulgarien, Polen, Litauen, Ungern. Och där är vi konkurrenskraftiga prismässigt skulle jag säga på de manuella jobb som vi måste göra i vissa fall. Så att jag tycker inte att vi har ett problem om det skulle komma tullar mot Kina. Det är aldrig bra sånt där, men om det skulle göra det så våra kinesiska fabriker levererar primärt sett i Kina. Hur viktigt är just priset i förhandlingen gentemot era kunder? Nej, vi måste alltid vara konkurrenskraftiga. Så det behöver inte alltid vara exakt lägst. Men det måste ju ändå vara i paritet med vad andra kan erbjuda på samma komponent. Och våra kunder är väldigt duktiga också på att räkna ut vad saker och ting ska kosta. Och det är ju vi också då. Så att någonstans så det är otroligt viktigt att vi har konkurrenskraftiga priser. Mm. Jag läste en intervju tidigare med dig där du säger att ni är väldigt duktiga på att driva fabriker, IP och innovationer. Det håller framförallt andra på med. Hur skulle du säga att innovationstakten hos era kunder är? Kan det vara svårt att hänga med? Ja, absolut. Nej, men våra kunder de utvecklar nya produkter hela tiden så det kan vara svårt att hänga med. Samtidigt så ska man... Det är ju oftast våra kunder är industriella kunder, det får inte gå sönder. När ni sitter hemma och kollar fotbolls-VM på kvällen, då får liksom inte elen gå. Så att någonstans så finns det en naturlig tröghet i det där. Jag tror att konsumentprodukter rör sig snabbare. Så att det finns en viss tröghet i det där. Men det är klart att det gäller att vi är snabba och springer på för att göra dem nöjda hela tiden. Mm. Nöjda kunder, nöjda programledare, eller vad säger du, Gabriel? Alltid roligt att ha James Ahlgren i studion, särskilt efter en så stark leverans. Vi säger stort tack för att du var här medan James letar sig ut. Ska jag berätta om en konkurrent, nämligen kontraktstillverkaren Hansa som meddelat att man ska avveckla sin tillverkningsverksamhet Gateway China som en del av bolagets strategi för att nå högre lönsamhet 2028. Kan väl nämna bland de många rapporterna vi har fått in att Creades nu rapporterar att Silex utgör 17% av substansvärdet i investmentbolaget. Och sent igår kväll fick också det udda beskedet att Lucara Diamond har, eller udda ska man inte säga, frekvent för bolaget i fråga, men diamanter är något vi kanske inte pratar om varje dag här i sändningarna. Lucara Diamond har hittat en stor sådan på över 1300 karat i sin gruva i Botswana. Det är lite svårt att sätta ett sånt här fynd i perspektiv, men min slarviga AI-googling ger någonstans mellan 50, 60, 70 miljoner dollar, alltså drygt
1,5 miljard i potentiella intäkter för en så här stor sten. Det här är ett bolag som hade 160 miljoner dollar i totala intäkter förra året. Så en potentiell rökare till fynd i Karavigruvan i Botswana som är bolagets huvudsakliga verksamhet. Och då, så en sten kan få den här aktiekursen att röra sig, tror du? Ja, men inget verkar kunna få den här aktiekursen att röra sig uppåt i alla fall. För det har väl varit en ganska dålig placering på lång sikt. Men det är klart att det blir ju väldigt speciellt ett bolag där man hittar jättestora grejer som skickar upp uppsättningen med 40%. Och de har ju, som du är inne på, de har hittat de här med lite jämna mellanrum, och för 8-10 år sedan hittade de väl den, och det var den näst största någonsin. Men hela diamantmarknaden har ju varit ganska pressad av de här syntetiska diamanterna som man då kan bygga upp på någon slags additiv tillverkning. Som har tagit som lägre delen av marknaden för diamanter, där man kan spåra det på ett annat sätt än man kan med riktiga, ska säga, diamanter, så att priserna på diamanter har ju inte varit... Man vet inte, vad jag förstår. Det går inte riktigt att helt och hållet skilja idag mellan en artificiellt tillverkad diamant och en naturlig diamant från Botswana. Även om många alltså gruvföretagen hävdar att det är stor skillnad på naturdiamanter och artificiella, men det är väldigt svårt att skilja dem åt. Nej, för ett otränat öga så kan man säga att man definitivt inte kan det. Möjligen skulle den här typen av extremt sällsynta jättefynd i vår K-formade ekonomiska tid utgöra någon slags undantag och få en bättre prissättning än mindre diamanter. Vad vet jag? Adtech är ju också inte en oslipad diamant, men ett av alla missförstådda eller plötsligt mindre omtyckta förvaltarfavoriter. Vi nämnde rapporten tidigare. EBIT avväxte med 11%, säger vd, med en stark marginal om 16,6%. Dessutom har man gjort 2 förvärv under kvartalet som får sägas vara starkt, alltså breda marginalförbättringar ifrån förvärvstunga Adtech. Nej, de har ju gått ganska högt på börsen, ganska sidledes. Det är ett av alla de här serieförvärvarbolagen som har en hög värdering. P/E-talet brukar väl ligga mellan 30 och 40, så att det vill ju till att man kommer med ganska bra rapporter för att leva upp till det. Och den här var ju bra, vad jag kan säga, men det ska det ju vara också då. Det ska det verkligen vara. 5 minuter till öppning. Vi kan väl säga att det blir en negativ öppning medrivet av geopolitik och upptrappningen av konflikten i Iran tillsammans med den AI-oro som präglat marknaden den här veckan. Rapportmässigt har vi väl blivit mer glada än något annat av det vi sett i Sverige. Ja, men det tycker jag. Det är ju ingen som pratar om att efterfrågan har börjat vika eller att vi ser en avtagande trend under kvartalet, utan tvärtom så ser man väl att det har varit bättre och bättre, och att det är kostnadsökningar, men man kan eller vill i alla fall hantera dem genom prishöjningar och effektiviseringar. Så att på det stora hela så tycker jag det bolagen själva säger är positivt. Sen när oljepriset plötsligt går upp 10%, då är det klart att det blir lite svårt för börsen att svälja det här. Ja, för oljepriset har stigit, passerat $85 fatet här under natten och morgonen. Men det är på något sätt, det är vårens och sommarens följetong, detta oljepris som inte följer all logik. Nej, men det är intressant att höra Juan Vargas berätta att 30% av kostnaden, utgifterna, råvaran i bolaget är plast som påverkas väldigt kraftigt av oljepriset. Jag tycker att det blir lite abstrakt att det här oljepriset ska få effekter på ekonomin och marknaden, men vi har inte riktigt sett det. Det här är ett tydligt exempel på de effekter det faktiskt kan få. Sen är det ju kanske emblematiskt att just Dometic alltid får problem med allt som kan vara ett problem, men så andra bolag lyckas styra undan på ett bättre sätt. Men... Ja, på det temat, man kan hålla lite koll på en del av klädbolagen som har mycket polyester i sina kläder. De har också pratat om New Wave. Torsten Jansson pratade till exempel om att det var ganska hög andel polyester då, i mycket träningskläder som också är drivet av oljepriset. Så att det kan vara så att vi ser det inte bara hos Dometic. Vi inledde ju vår sändning tidigt med NCC och asfalt. Höga asfaltspriser var en viktig framgångsfaktor där. Det är väl ytterligare en råvara. Nu frågade vi inte Thomas Karlsson om just prisdynamiken, men jag antar att dyrare olja innebär dyrare inköpspriser också, även om man nu
kompensera detta genom höga utpriser. Utan att vara en asfaltsexpert här. Det låter rimligt, säger jag. Hellre en asfaltsexpert. Ska vi gissa någonting på Ericssons kursreaktion då? Klockan är nästan 9. Ericsson såg ju ut att vara en besvikelse. Möjligen skulle man kunna säga att ju mer man läser desto lindrigare kanske besvikelsen är och att det snarare är en oro som inte riktigt ännu besannats. Ja, de pratade ju om det här med kostnadsökningar för halvledare redan i förra kvartalet, så att det blev väl lite tolkningsfrågor om man tycker att de upprepar det eller att man tycker att de skjuter den här smällen, att den fortsätter ännu längre. Så att det blir nog inte någon superreaktion på den. I övriga bolag som har rapporterat idag, vad ser ni för, liksom, finns det någon potentiell kursrusare av de bolag vi har gått igenom här? AQ Group ligger vi nära till hand. Ja, men det tycker jag. Även om det kanske inte var överraskande att de höjde målet som James var inne på här, så är det ju ändå en målhöjning och de kommer med en väldigt stark rapport och de ligger ju exponerade mot helt rätt område med försvar och datacenter och alltså den ska man ju också räkna med en uppgång. Sen ser det ut som att Traton har inte öppnat den, men om man ser hur det börjar ticka på här i vinnarförlorarlistan så ser ju Traton ut att få ett litet uppställ också av den här omvända vinstvarningen som kommer igår kväll. Glöm inte DNB, största bolaget vi pratat om idag, 3% över förväntningar om vi tittar på resultatet. Nu är det ju en stor bank så kanske inte blir den största rökaren i handeln. Vi får dessutom vänta på norska aktiekurser. Kan vi nämna... Men en svensk bankaktie som kan röra sig idag, det är väl Avanza? Absolut. Intäkter ökar 26% på årsbasis, 1,3 miljarder kronor. Vi får se om de lyckas förstöra festen med sitt danska intåg, men hemma i Sverige lyckas man ju väldigt, väldigt bra. Men det kan ju också vara förväntningar på att de kanske var lite högre med tanke på hur bra aktivitet har varit på marknaden det här kvartalet. Vilken av de här aktierna som har rapporterat idag, eller bolagen, kommer gå starkast på börsen idag? Nu får ni gissa, för att nu har börsen öppnat. Ja, men jag säger AQ ligger bra till för att vara i vinnarhålet. AQ ligger bra till i vinnarhålet, säger Martin Blomgren. Jag vill jag kasta in kanske HMS som är nämnt lite kort och Avanza också. Och jag kastar då in XVIVO Perfusion bara för att komma med en gissning. Jag tror att det är en aktie som kan röra på sig idag. Ja, vi är lite facit nästan eftersom du har kurser på skärmen där. AQ, Martin Blomgren har ju som vanligt rätt, AQ rusar mer än 10%. Dometic faller 9%, så att även om det planar ut lite då på efterfrågan så tolkar man ju inte det positivt då, att den avviker så mycket på vinsten även om det är engångskostnader. Men där tror jag det är skulden som fortsätter vara en huvudvärk. Så länge man inte kan ta bort den frågan så finns alltid en nyemissionsrisk på horisonten och då det är inte bra för aktien. Intressant att Arjo är ner. Vi hade lite blandade intryck därifrån. NCC var ju sämre än väntat men positivt framåtblickande, både när det gäller asfalten, vi pratat om flera gånger, och orderingången inte minst. Marknaden väljer att ta fasta på den lite svagare komponenten. Vi pratade förra veckan, Martin, om att byggrelaterat då mer bostadsinriktat. Ja. JM var ju inte så dåligt men fick ett brystmottagande. Men en del annat var det Besqab som också men handlades upp. Ja. Och då pratade de om att det ändå var, i alla fall den svenska bostadsmarknaden, att de såg ganska bra efterfrågan där. Men det är ju en lång ledtid från att det är bra priser på marknaden under ett kvartal till att de då säljer sina bostadsprojekt. Det är ju flera år emellan där, så att det hänger inte alltid ihop med resultatutvecklingen på kort sikt. Ericsson kan vi väl nämna är ju sin vana trogen en riktig mover och shaker ner över 8% i den tidiga handeln. En aktie som brukar röra på sig rejält. Det här ter sig lite kraftigt i mina ögon, åtminstone om man tar med sig vad Martin Byrkjell sa tidigare. Alltid svårläst, alltid många nyanser. Kanske den framåtblickande oron över marginalpress, det som marknaden tar fasta på mest här. Ja, jag skulle tro det också, att man drar ut den trenden lite grann då, att om bolaget varnar då ser de verkligen att det kommer att slå igenom. Annars hade de kanske uttryckt sig lite försiktigare. Alltså det är många rapportbolag som ser ut att röra sig. Lime upp 11%. Macronic har väl också kommit 10% upp. HMS 5%.
Så att hyfsat stora rapportrörelser. Inte minst Norion. Vi pratade om Balder, apropå Norion tidigare. Norion återfinns på förlorarlistan här med initiala nedgångar på 8-9% i alla fall. Ericsson närmar sig 9%. Mest omsatta aktien. AstraZeneca fortsätter tappa 1%. Ända sedan studiemissen i fredags som fortsatt tynga bolaget i flera dagar sedan dess. Så det är lite skönt att säga att Sivers inte ens är på 10-topp i omsatta listan utan att det är rapporter som får äga scenen. Ja, Sivers var faktiskt inte så högt omsatt igår heller. Jag undrar om vi börjar se ett strukturellt skifte. Det kanske inte är lika kul när den inte är upp 10, 20, 30% per dag. Nej, jag undrar hur det tickar in på Avanza-kontona där. Tydligen har ju inte Sivers särskilt många svenska aktieägare utan det är framförallt amerikanska hedgefonder som köper och säljer den aktien. Jag vet inte. Gustav Unger, han duckade lite om det fanns en Sivers-effekt i andra kvartalet. Många människor som har ett riktigt jobb har en viss beröringsskräck när det gäller att prata om Sivers. Det är en aktie som kanske kan gynna en spelare som Avanza eller gynna en del förvaltare som vi söker för intervjuer. Men ibland, i några fall har det varit förvaltare som råkat landa på den här aktien som inte riktigt vill ta ansvar för den här galna rusningen. Man vill nog inte ses som förespråkare av en alltför upphettad hås. Ja, och sen ska man komma ihåg att i Avanzas fall så är det ungefär en tredjedel som är courtageintäkter. Resten är då fondprovisioner och räntenetto, så att bulken av intäkterna är ju inte så flaxiga som man kanske kan tro. Nej. Hörrni, vi skulle kunna sitta kvar här och prata om rapporterande bolag och hur de rör sig på börsen idag. Kan jag inte få nämna Lifco också? Vi har pratat om en del mindre bolag. Lifco är väl liksom en av storbolagsvinnarna åtminstone på OMXS30, upp nästan 4% på en rapport som vi bara nämnt kort. Samma sak Adtech, upp lite drygt 1% på sin rapport. Riktigt starka siffror där. Hörrni, jag tänker att vi syr ihop detta och blickar framåt mot resten av dagen. Börsfrukost går mot sitt slut, men om några timmar då tar börslunch vid. Och då är det du, Gabriel, som sitter här i studion. Ja, då blir det lite mera Arjo. Vi ska kanske nämna XVIVO som vi inte hunnit avhandla idag trots intressant rapport. Hälsovårdsfokus alltså. Vi kommer förstås att återkomma lite grann till Ericsson även där. Och så ska vi ta tempen på mysteriet Astra som fortsätter att backa efter vad vi tyckte var en överdriven reaktion i fredags. Spännande tider, 11:45 precis som vanligt. Missa inte det. Nu tackar vi för uppmärksamheten och säger god morgon och hej då. Hej då. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN, ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.